Hej, jag heter Emma. Jag gillar att resa. För att resa behöver jag en schysst lön. Jag valde att plugga ett gymnasieprogram inom Teknikcollege och fick ett utvecklande och intressant jobb direkt efter studenten. Skulle jag vilja plugga vidare har jag alla möjligheter i världen att göra det. Kolla in teknikcollege.se/norrbotten.